går inte riktigt att vakna arg på dig när du väcker mig sådär. Förstår du? Va? Förstår du? Ja. Vem väcker du med mig? Vill du visa några andra moves som du har visat här på morgonen? Nej. När du ska vara strippa här. Hjälp, vad var det där? Hjälp älskling, hjälp. Oj. Ja, skulle du inte... Ja, så var det också. Ligg still hade jag känt, så. Du måste ju svanka mer älskling. En gång till. Du, det är ändå bra alltså. Jo, men det måste jag säga. Jo då. Bra fått. Ja, jo tack. Det förstår jag. Ja, herregud. Jag vet inte, jag har både liksom jag har både fått en lapdance och en striptease framför mig här. Så nej, men jag är nöjd, absolut. Så välkommen till en ny jävla vlogg. Vet du vad? Du, idag händer det stora grejer älskling. Det kan jag säga till dig att det gör det älskling, eller hur? Ja. Idag händer det väldigt, väldigt stora grejer i den här jävla vloggen. Det kan jag säga till er. För idag ska jag och John gå och kolla barnsaker. Alltså idag är det shopping på schemat. Vi ska till slut välja vagn. Vi ska köpa nödvändiga saker som behövs. Till exempel om vi nu ska ha en bedside crib eller vad det hette. Vi ska välja kanske en bilbarnstol. Vi måste också gå och kolla bil. Just det. Ska vi göra det då? Ja, plånkan är ute. Ja, plånkan är ute igen. Och sen ska vi... Ja men älskling, vad ska vi köpa mer idag? Sushi. Men sushi säger han. Ja, Johns familj kommer sen över ikväll. Både hans syster, hennes man, deras barn, Johns mamma, Johns pappa. Så vi blir verkligen hela huset fullt ikväll. Och det här är roligt med Johns familj. Alltså när min familj kommer, då kommer de ju typ så här 7. Nej, när John bestämmer med sin familj, då kommer de klockan 4. Så hela dagen... Alltså man hinner inte göra något på hela dagen. Alltså jag är typ stressad nu bara för att klockan är 9. Men vi börjar den här dagen med, innan vi gör någonting så ska vi börja den här dagen med att slänga sängkläder i tvätten. För det är ta mig fan det bästa jag vet. Alltså när sängkläder sen är krispiga, luktar gott, det finns inget skönare än att krypa ner i en säng då. Va? Hur kan sängkläder vara krispiga? Men du fattar inte älskling. Nej. Men jag vet att du njuter av det. Om jag säger så. Det är chips som låter crunch. Du äter den. Åh herregud, ja, ni fattar ju vilken nivå vi är på. Men vi börjar i alla fall där. By the way älskling. Nu när de ändå är smutsiga och sånt lakanen. Och jag ligger här liksom helt naken. Ska vi ligga lite snabbt? Vad sa du? Din mamma kollar inte på vloggen älskling. Ja, nej men då menar jag ju självklart inte det. Utan jag menar ju bara. Vill du komma och ge mig en puss? Du kommer direkt. Kul. Kom älskling. Så då var det klart. Då var det klart. Nu ska jag bara sätta på mig en morgonrock. Och sen som sagt slänger vi in de här sängkläderna i tvätten. För det behövs. Vi blir klara för att ta en liten trip till stan. Men du, jag tänker, ska vi äta på Dailys idag? Ja, absolut. Mysigt. Så nu blir det först barnshopping. Det blir allt man behöver till bebis. Jag tänker att vi går till Bonti för de har fan allt. Och det är trevlig personal. Det tycker jag är riktigt. Så dit går vi först och sen tar vi en liten lunch på Dailys då. Fan vad trevligt. Du, hur känns det nu då? Att vi ska gå och kolla barnvagn. Det börjar kännas riktigt nu va? Sad. Va? Jag känner mig som en sad. Vad är det? Sexy pappa. Aha, jaha. Hur känner du dig? Som en milf. Förstår du? Det är den. Sexy mamma. Det är jag älskling. Ja. Och du är en, vad var det? Vad kallar du dig? Sad. En saddy, en sexy, vadå, hur förkortar du det här? Sad. Jag tror det står för sexy på farsa. Nej, milf is mother I would like to Vi kan gå. saddy, det har jag faktiskt aldrig hört. Det är väl något sånt här tonårsuttryck igen. Kan det vara det? Det är du som ska ha barn med tonåring. Jag vet, hur känns det för mig? A Jag vet handsome, inte. fashionable man.
Va? A handsome fashionable man. Men det har inget med barn att göra. Jag trodde det hade med barn att göra. Ja, nej älskling. Dilf är ju du då. Daddy I would like to fuck. Nej. Jo. Ja, skitsamma. Nej. Dilf och Sadie. Ja, Dilf Sadie. Nu är han jättenöjd där borta. Men hur som helst, innan det här batteriet kommer dö och allting så tänker jag att ni ska få hänga med i alla fall till matbutik. Nej, till Bonti innan batteriet tar slut. För att jag hade inte tänkt så bra så jag har inte laddat så himla bra. Så nu promenerar vi dit, det är lite kallt och krispigt idag men ändå helt okej faktiskt. Så jag är jävligt taggad, det här börjar kännas så verkligt nu. Så sjukt! Men jag har sagt det att det är bäst att vi kollar vagn nu i lugn och ro och ha god tid eftersom det är säkert leveranstider och sånt. Så det är det jag tänker. Ja, nu pratar han ändå i telefon så nu ber vi oss till Bonti. Vi behöver ju alltså din proffshjälp. Yes. Vi ska då på barn. Du bara, oh no shit. Och vi behöver alltså det som man behöver första månaderna. Men ska vi börja ner vid vagnarna? Absolut, det blir toppen. Yes. Ska vi se, det var Pia ni var intresserade av? Alltså både Cybex och Bugaboo tänker jag. Eller det är de jag har testat som jag har gillat liksom. Absolut. Är det bara Donkey som går att göra om till dubbelvagn? Ja. Så Fox är egentligen precis som Cybexen, det är en enkel vagn. Ja, men precis. Då är det Donkey också vi kollar på. Absolut. För vi har varit lite inne på att ha en vagn på landet. Vi kommer vara där ganska mycket i sommar och sen en vagn här i stan. Och då tänker jag om det är bäst att investera i Donkey på en gång om det är en dubbelvagn. För vi ska väl så småningom i alla fall ha 2 barn. 3 till och med. Ja, nej, du hör ju. Vi är alltså inne på Cybex och Cybex finns också med el. Vilket känns egentligen som en onödigt lyxig grej. Men också jävligt nice om man typ går i uppförsbackar, har varit och handlat, har tung last under vagnen eller går i tjock snö. Så nu är vi lite om vi ska ha det eller inte. Men vi testar också Bugaboo och ja, vi får se. Och sen är det Cybex är antingen helt svart eller en som är krom och brun. Jag tror jag vill ha helt svart, men ja, vi får testa och känna. Vilken gillar du? Den här? Jag också tror jag. Ja. Och den är väldigt lätt att köra med en hand också. Ja, men precis. Det är nice. Alltså jag börjar känna mer och mer Cybex. Du är med eller? Ja. Fast jag skiter gärna i el. Jag tycker den blir för tung med den. Nej, alltså jag tyckte den där var... den utan el är väldigt smidig. Ja, för det skiljer nästan 2 Knall. kilo Klick. i, om du ska ha el och utan el. Så ja. Nu ska jag också testa Bugaboo. Hej då. De vagnarna vi är intresserade av då, det är ju en stadsvagn. Du bara ja. En till landet. Och det är väl där vi har tänkt just Donkin. Just för att vi vill kunna göra om en syskonvagn. Och att det är mer att packa i den. Men sen har jag också hört om den här Dona. Som alla pratar om. Yes. Och alla säger den kan man inte vara utan. Så vad är det? Det är ett babyskydd på hjul. Okej. Så det är inte en vagn utan det är en bilstol. Som ska vara lätt om man åker bil och sen om man skulle till matbutik eller något centrum över dagen så kan man bara ta med den och fälla ut hjulen på den och så kan man rulla den. Alltså det är typ det smartaste jag har hört. Alltså, det är en bilbarnstol som går att göra om till en vagn. Om. Hur sjukt? Det är sjukt. Det är ju sjukaste alltså. Alltså det är ju smidigt. Nej, men man måste ha en sån. Jag tänker också när vi åker till Spanien. Och sen när man fäller i hjulen på den då har ni knappen bak till där. Håller in den. Sen en fot fram bara. Och så där. Det blir en bilbarnstol. Och så där. Men alltså det där är ju sjukaste. Och sen när man fäller ut den då är det samma knapp och så har man den på golvet. Och sen håller in knappen och fäller ut den. Och sen så där. Men går den att använda tycker du som en resevagn? Eller tycker du man borde ha en sån här jojo? Alltså man kan eller? ju ha liksom det första tiden. Hur länge kan man ha den här? Typ till 1 år? Ja,
Okej. Du skulle säga 1 år upp till 13 kilo, så det är ju vikten och längden som är den som man ska kolla på mest. Okej. Fram tills det då kanske man kan ha en sån resevagn också. Det man ska tänka på är att barn ska inte ligga för länge i bilbarnstolen. Nej. Sen så finns det ingen specifik tid eller regel, för ibland åker man ju långt, åker man inte långt, men man ska aldrig välja bilskyddet framför liggdelen eller sittdelen. Jag fattar, men då är ju det här mest när man ska på ärenden. Alltså typ åka och handla eller... Okej, jag fattar. Man ska iväg lite över dagen. Vi ska till Ikea till exempel. Ja. Sådär. Ja, så då är det ju... Så kanske inte en dag på stan skulle jag Nej. säga, men om man ska iväg lite. Jag fattar. Och herregud, då är det ju även resevagn man ska ha sen då. Åh herregud, det är så mycket grejer nu. Nej men alltså snälla. För jag har hört att de där Jojo eller vad de heter ska vara bra. Och att de också är okej för typ nästan alla bolag. Ja, att man inte behöver mäta dem. Garanterat handbagage på alla flygbolag. Ja, det är skitbra. Men alltså vi står ju här och inte kan någonting om barn. Du känner nog att vi inte borde ha barn. Men nu står vi ändå här. Och då tänker jag bara, vad har man i här vagnen? Det är lite olika. Antingen så kan man ha en mjuklift. Så om man ska in på restaurang kan man ställa vagnen utanför och sen bara ta med sig mjuklyften. Så det är som ett babynest med handtag. Eller så har man en liten pandakudde. Det är en kudde med ett hål i mitten som är till för att man inte ska få platt huvud. Så det motverkar platt huvud. Ja, den vill vi inte ha någon plats. Och sen så kanske man har någon muslinfilt. Det är filtar som är extra tunna och väldigt bra på sommaren, så ni ska få barn på sommaren. För det är väldigt, väldigt tunn och mjuk filt med massa små hål i. Så den andas väldigt mycket, och om de blir blöta så torkar de väldigt fort också. Okej. Men du, jag tänker till exempel de här till, på vintern och sånt. Då har man såna här mjuka, ulliga saker. Ja men precis, antingen har barn en ulloverall och sen så kan man ha en åkpåse. Cybex är väldigt coola åkpåsar också som man kan ha i vagnen. Till vintern sen. Men för att fråga, nu är ju det en sommarbebis. Så du vet vad vi letar efter. Ja. Okej, men vet du vad? Då gör vi så här. Vi har bestämt oss nu för att köra den här helsvarta Cybex. Yes. Den har vi bestämt oss för. Och vi kör på en svart Bugaboo Donkey för landet som blir syskonvagnen. Yes. Det är det vi bestämmer oss för. Och nu ska vi alltså kolla innehållet i vagnen. Och nu har vi lagt i något som heter mjuklyft. Jag trodde det hette åkpåse, men det gjorde det verkligen inte. Så det här är en sån här från Nayel. Som tydligen ska vara bra, klassisk, snygg. Vi har valt nu en svart. Vi ska även få se en beige. Jag kan tycka att det också kan vara fint. Vad tycker du, älskling? Smidigt. Eller hur? Kolla! Där lyfter du prinsessan. Ja. Har du förstått att det dyrbaraste vi har snart kommer ligga här i? Ja. Har du förstått det? Ja. Wow! Snyggaste pappan i parken kommer det vara. helt. Ja, där är den beigea. Yes, och där har vi pandakudden. Ja, det blir inte platt huvud då, älskling. Det blir jättebra. Och då, de har 2 varianter, antingen en i frotté eller den här som är mesh. Och då skulle jag verkligen rekommendera den i mesh till sommaren sen. Ja. För att andas den lite mer. Det behöver vi, älskling. Och den får plats jättebra i den här. Okay. Där har vi den i beige. Alex, jag blev helt förvirrad av alla namn. Nu sa du babynest. Yes. Men förut sa du mjuklyft. Det är både ett babynest och mjuklyft just för att den har handtag. Så du kan lätt lyfta mer i den. Aha. Men det kallas också babynest. Man har flera namn. Gud, om jag inte kände mig redo för barn innan så gör jag det absolut inte nu. Jag börjar bli mer och mer förvirrad. Alltså nu är vi ju klara med vagn. Men nu när vi kommer till sängar och sånt. Så har ju vi kollat på den här sängen. Men jag har hört från typ alla att man bara skippa säng. De sover ändå inte i säng, de kommer sova med er. Vad tycker du? Alltså där ska jag säga, det är verkligen jätteolika. Och jag förstår att man ska ha något skydd mellan mig och barnet. Precis. Alltså det som är, min lillebror sov i, vi hade den här, han sov i den direkt. En kollega som är mammaledig nu, hennes barn sov också direkt i sängen från födsel. Och sen det är ganska vanligt att de inte sover i sängen, så det är verkligen jätteolika. Fördelen med den här, om man vill prova på och få barn att sova i sin säng, det är att du köper den här och sen kan du bygga ut den sen när de blir äldre. Så du köper inte den och sen måste du köpa en helt ny säng, utan du köper till ett extension set som det heter, och då blir den sådär stor. Okej. Så hur många år kan man ha den sängen ungefär? Den här lilla upp till 6 månader ungefär. Just för sen när de blir lite större kan de kanske ställa sig upp, och då är det också en fallrisk, och sen så blir de oftast för långa, och då går det över till den här som blir tydligt större. Okej. Och den kan också ha ett ganska bra tag, just för du kan också välja att ta bort. Ja. Så de kan och ha det hoppa öppet själva sen när de blir lite äldre.
Och sen kan du också höja och sänka den här bottenplattan, den här madrassplattan. Okej. Du kan ha den här och sen kan du även ha den här nere. Okej. Men vad är en sån här bedside crib då? Som man fäster på vår säng typ? Det är den här. Jaha, den är ändå så stor. Jag trodde att det var en jätteliten. Så det är också en säng som har hjul. Och sen så kan du ha den i massa olika höjder. Så man kan få den i samma höjd som sängen. Men alltså nu hänger inte jag med. Varför skulle barnet mer vilja sova i den än den här runda sängen då? Alltså det skulle inte säga att de vill, utan det är ju vad man själv vill ha. Okej, det är lite olika beroende på. Helst av allt tänker jag att man vill ha den där sängen. Så att jag får sova bättre och barnet får sova ostört också. Och att det inte finns så mycket risker För där. den kan du också ställa mot nära. din säng. Precis. Men den går är inte att lite öppna upp. Nej. Om jag nu får fråga dig då i säkerhetsfråga. Ja. Om jag vill sova med bebisen i en sån här liksom. Är det säkert? För att jag menar, då blir det inte att jag kan rulla på eller John kan inte rulla på. Ja, alltså alla de här är ju testade och godkända, så de får man ju ha i sin egna säng. Sen om man vill vara extra säker kanske man kan bulla upp med någonting runt om barnet så att man inte råkar rulla. Men sen skulle jag säga, när man sover med ett barn så har man det omedvetet i huvudet. Ja, alltså jag blir väckt av allt. Rullar man inte över så kan det såklart hända. Men jag fattar. just med de här, de har ju ganska höga och tjocka kanter så att de brukar inte rulla över. Okej. Jag bara längtar tills vi ska inreda barnrummet. Jag längtar också. Gud, så mycket fint här alltså. Wow. Nu lossar du de här sidorna. Och stoppar i bebisen. Precis, kan jag hämta en bebis också. Ska vi bara hämta en liten bebis, älskling? Hur känns det? Känns bra. Känns det bra? Oj, alltså vet du vad? Jag blir så tänd på dig nu. 6 kilo den här. Så då är det, öppnar du de blåa på båda sidor. Och nu ska barnet i. Och då ska benen emellan där. Och sen ska du knäppa fast dem på sidorna. Nu skriker den också, älskling, i panik. Och då är det magneter för man lätt ska hitta. Och sen nu så har du en hand under rumpan på barnet. Puttar upp den och sen så drar du åt. Och sen så byter du och så gör det på andra sidan. Men blir det liksom ingen kvävningsrisk här, känner jag? Nej, alltså... Nej, för huvudet kommer vara åt sidan. Så där. Och sen i början då kommer du ju ha den här uppe mot nacken. Så att de är lite svaga. Och där kan du också dra åt den så att den sitter tajtare. Okej, och sen tar man bort den eller tar ner den liksom? Sen kan du vika ner den. Vilken ålder kan man ha de här i? Från nyfödd upp till 18 månader. Okej. Så 13 kilo. Hur känns det? Bra. Okej, nu dog faktiskt mitt batteri i kameran så att nu har jag fortsatt i mobilen här. Men de här Nayel-bärselarna var jävligt bekväma. Men den här är mesh. Ja. Och den är lite mjukare tyg. Yes. Och vi har valt den här. Har vi det? Ja. Vilka färger finns den i som John har? I den där gråa och sen rosa än så länge. Okej. Sen vet jag inte om det är några fler på väg. Just för det är ett ganska nytt material de har tagit fram. Det kom mitten på förra året ungefär, eller början på förra året. Så det kan också komma fler färger. Men det finns ingen svart i den? Eller beige. Tyvärr inte. Nej. Jag måste matcha med mina Jordans. Och vilka färg finns de här? Grå och beige. Så den här mörkgråa på den, sen finns den i en ljusbeige också. Okej. Och sen är det bärselen då. Men då tänker jag att vi tar både en beige och en svart. Yes. Eller bärsjalarna. Ja. Bärsjalar. För de här är ju jävligt smidiga. Jag vet inte om ni hängde med på vad jag visade förut. Det var ju en sån här. Också från Nayel. Som är liksom som en färdig... Vad ska man säga? Färdig knuten sjal. Så det är faktiskt väldigt, väldigt smidigt. Så det tar vi också. Yes. Och säng nu då. Vi kommer skippa säng som vi pratade om. Yes. Första månaderna. Och köra ett sån här babynest som ändå blir säkert i sängen. Precis. Och sen går vi nog över till säng så småningom. Yes. Och då blir det stock i sängen tror jag. I trä. Ja. Ja. Och nu blir det bärsjalar, bärselen. Och sen, vad behöver man mer? Filtarna. Filtarna. Ja, men det är... Muslimfiltar och gallerfiltar. Pandakudde och sen Nayellen till vagnen. Just det. Vad är något annat som du tycker så här, det här behöver ni när ni ska skaffa barn första gången?
Ja, alltså just de här grejerna är väldigt skönt att ha. Sen är det också såklart nappar, nappflaskor. Herregud, det är sånt också. Herregud, vet du vad? Nu har vi bestämt oss för det här. Då går vi vidare till de grejerna då. Yes. Innan vi är klara. Visst har ni typ som en byrå som är som ett skötbord? Där man kan dra ut lådor. Ja. Vart har ni den? Där nere. Ska vi kolla på den innan vi börjar med skötbäddarna? Absolut. För jag tror vi behöver det. För vi har inget jättebra skötbord. Men du hjärtat, har du förstått att det är ganska många inköp idag? 100%. Kortet är med. Nej, för då kör vi den helvita. Absolut. Då går vi till skötbäddar. Ja. Eller typ beige. Jättefina. Och de kan jag verkligen rekommendera just från märket Dumb Idea. För där har du skötbädden i galon. Så ingenting sjunker igenom. Skitbra. Jättebra. För det där är tyg eller? Tyg. Men det är avtagbart och tvättbart. Men jag skulle säga att det är väldigt smidigt med galon. För då ingenting som sjunker igenom. Torka av, spola av. I duschen eller i diskon och allt möjligt. Den här skötbädden tycker jag var gulligast. Den ska vi köra på den? Ja. Får jag fråga, de här, kommer de med? En liten separat. Okej. Och då har du 3 olika på deras klassiker. Busiga ögon som den kallas. Så tycker jag de här färgerna var fina. Ja, pastell. Så jag skulle säga, den här Med den där. Ja. Absolut. Alltså jag kan säga att det är så många beslut som ska tas. Och jag bara, vad är det här ens? Learning cup, när använder man den? Kolla en napp. Men vad är det då? Vad är det för napp liksom? Vad är det? En dundernapp. Borde vi verkligen ha barn? Kommer vi klara det här? Hjälp. Alex, vad är det här? Learning cup. Det är när de ska lära sig dricka ur glas. Aha. Då är det som en silikon. Då är det inte på långa vägar. Okej, ställer jag tillbaka den. Alex, tusen tack. Men tack själv. Bra. Ha det bra, så ses vi. Det gör vi. Hej då. Hejdå. Det var många funderingar idag känner jag. Nu har vi liksom inte handlat någonting helt plötsligt. För att vi fick lite kalla kårar här. Hjälp. Ja, vi kände att vi behövde fundera lite på alla inköp. Alltså det är så mycket mer än vad jag trodde. Eller vad känner du? Det är mycket. Det är mycket inköp alltså. Man lär sig det. Ja, jo tack. Ja, så kan man ju också välja att se på livet. Nej, men det kommer bli bra. Men vi tänker att vi går tillbaka hit och så här, nu kommer vi skriva upp allt vi vill ha. Och sen kommer vi gå tillbaka och vara så här, det här tar vi inte. Men det som är nu då, det är vagn. Babynest heter det ju. Ja, lite mysiga filtar. Sjalar, bärselen. Hängslen. Ja herregud, det är så mycket i alla fall. Men nu tänkte vi att vi går och äter en lunch på Dailys och pratar igenom de här besluten helt enkelt. Sen måste vi hem, städa i ordning lägenheten igen. För Johns familj kommer ju som sagt över och då är det middag på schemat. Vi har beställt sushi till typ 8 personer från Lulu. Och sen ska vi bara mysa. Så ja, det är fullt späckat schema idag helt enkelt. Förstår ni? Herregud. Förstår ni? Ja, och jag filmar inte så mycket på lunchen för att när vi väl kom in på Dailys så var både Kinsa, Alex där och barnen. Så vi hade fullt upp att catcha upp och jag ville hänga med Nicola och Danilo så det blev inte mycket filmning helt enkelt. Men vi åt en fantastisk sallad, eller jag åt salladen och han tog en club sandwich. Alltså den var tydligen otrolig. Så ja, det var faktiskt allt från vår dag so far. Nu ska jag bädda om för nu är lakanen rena och torra. Och snart som sagt ska vi åka och hämta sushi för Johns familj som sagt kommer ju hit. Och då kommer vi också ha fullt upp och vi vill hinna umgås med dem. Så den här vloggen kanske blev lite kortare, jag vet inte om det blev det. Men hur den än blev så kanske den inte blev världens roligaste vlogg med tanke på att det bara handlar nästan om barngrejer. Men så får det bli ibland och det är så jävla många beslut man behöver ta.
Så jag kan säga så här, om ni nu kommenterar här nere vad ni tycker att vi borde lägga fokus på, vad vi borde lägga pengar på som vårt första barn, som man verkligen behöver de första 3 månaderna. Så kommentera gärna här nere. Men jag kan verkligen rekommendera också Bonti, för att jag tyckte också han Alex som hjälpte oss, han var så jävla duktig. Och har man också noll koll som jag och John, han kunde allt. Alltså han hade svar på varenda jävla grej. Och det är faktiskt varför jag också valde att gå till Bonti, om jag ska vara ärlig. För att jag tyckte att varje gång jag varit där så har det alltid varit kunnig personal. Och inte så här, du vet, dryg personal som bara, det är en åkpåse, det är ett babynest. Man bara, vad är ett babynest? Ja, så det var faktiskt nice. Men hur som helst, kommentera här nere om era erfarenheter, vad ni tycker vi ska liksom lägga pengar och fokus på för de första 3 månaderna. Men med det sagt säger jag faktiskt tack och hej. Nu ska jag bara mysa till mig här en timme innan familjen kommer och sen hörs vi om några dagar helt enkelt.